Förstår du? Alltså när man ser på videon, man tror att han är skådespelare. Liksom. Det är bara för att jag arbetar. När kör vi då? Förbereda mig. Oh my god. Okej, vänta. Det har snart gått 5 år sedan Ahmed Ibrahim Ali knivhöggs till döds efter ett bråk på E4:an vid Kista. Den talangfulla fotbollsspelaren Ahmed Ibrahim Ali kallades av vänner och familj för Romario. Och efter hans död hamnade det namnet på löpsedlar över hela landet, då mordet skedde i en tid när flera fall av allvarligt gatuvåld skakade om Sverige. Nu har det alltså gått snart 5 år sedan hans död, men Romarios minne, det lever vidare bland folket i hemorten Husby. Och det är bland annat tack vare hans vänner i fotbollslaget som han spelade i, Atletico Husby. Varje år arrangeras fotbollsturneringen Romario-kuppen för att hedra hans minne. Och om några veckor så visas en ny dokumentärfilm om Atletico Husby och tiden efter Romarios död på SVT. Sagan om Atletico Husby heter den, och vi ska ta och lyssna på ett klipp ur filmen. Samma dag förra året, vem avgjorde den här matchen? Romario. Romario. Eller hur? Idag är han med oss. Okej? Okay? Idag avgör vi för honom. Glöm allt som har varit. Idag är det en ny match. Så låter det alltså. Sagan om Atletico Husby. Och det har blivit dags för mig att säga god morgon till filmens regissör Fernando Ilesca. Jag surfade runt lite på webben igår för att läsa lite om Romarios död och sådär, och påminna sig om hur det såg ut och lät i media under den tiden. Och det var ju väldigt mycket snack om invandrargäng och unga killar från invandrarförorter och sådär. Hur påverkades ni i laget av all den här rapporteringen under den tiden? Minns du det? Nej, det är jag inte. Fernando? Det var väl traumatiskt, tror jag, för alla liksom. Alltså, de hade ju inte upplevt det här innan. Det är ofta så vi blir betraktade i media, att på något sätt att varenda en har en person som har gått bort för att vi bor i orten liksom, så här. Och för dem så var det traumatiskt, för det var första gången som någon hade dött, alltså i deras vänskapskrets liksom. Vissa hade ju liksom haft någon morbror eller någonting som har gått bort och så, men inte på det här sättet där det är en vän liksom, och på ett sånt här brutalt sätt. Folk som läser det tänker så här, men det är sånt som händer där borta liksom. Men så är det inte liksom. Det blev ju jobbigt för alla dem, och det är därför det här laget, de som tittar på filmen, det här laget existerar inte längre, och det är en konsekvens av det inträffade liksom. Hur kommer det kännas nu att se liksom en sammanfattning av de här 5 åren på film? 5 år ska... Eller 2 år är det, men... Ja, okej, 2 år som ska sammanfattas i en timme. Precis. Hur kommer det vara? Ja, det bringar ju fram massa minnen. Så det är känslosamt. Och det är både positiva och negativa känslor inblandat. Men mycket minnen som kommer sprida fram eller komma fram. Så det är känslor, starka känslor. Mm. Ni har ju båda pratat om att ett syfte med den här filmen är att förändra lite bilden av områden som Husby och människorna som bor där. Vad är det ni hoppas då, Fernando? Vad hoppas du att de som ser den här filmen om några veckor ska få för bild istället? Nej, bara nya referensbilder liksom. Det är bara det enda. Att livet är inte svart och vitt. Det finns gråskalor också liksom, så som allt. Det enda jag vill är väl liksom just att jag vill ta upp de här 95% liksom. Både liksom ur ett samhällsperspektiv, men även på ett estetiskt plan liksom, så här. Det är verkligen så här konstnärligt verk är det liksom. Det ska man inte heller glömma bort, att det är verkligen panoramabilder och liksom
sättet det är gjort på är inte så som det brukar vara när det är så här, oh, nu ska de göra en, vad de kallar det här för kanske förortsfilm, vilket det inte är, men om de vill göra det så tror de på en gång att det är någon så här MTV-grej där folk springer runt med en handhållen kamera och man spelar hög hiphopmusik. Det är långt ifrån det, just den här filmen. Så det jag vill är väl liksom på alla plan att man, att jag tycker att folk ska bara tänka om och känna av att det finns också en annan verklighet liksom. Min verklighet, den riktiga verkligheten, så som, för att allting är subjektivt. Mm. Liksom, så här. Och man kommer få chansen att bilda sin egen uppfattning om några veckor när den visas på SVT. Har ni ett klart premiärdatum? Ja, den 19 augusti klockan 8. Repris dagen därpå klockan 16. Och sen så finns den på SVT Play helt enkelt i 30 dagar. Mm. Ja, så att... Det säger regissören till filmen Sagan om Atletico Husby, Fernando Ilesca. Tack så jättemycket för att du kom hit och tack också till Navid Koseravi. Tack Jennifer, jättetacksam. Tack så mycket. Ända sedan unga dag har vi hållit ihop. Vi blev presenterade, du liknar någon från